Svensk grammatik 6. Substantiv. Ingen pluraländelse. Ett ord som slutar på konsonant har ingen pluraländelse. De ser likadana ut i singular och plural. Ett apotek. Två apotek. Ett rum. Två rum. Ett barn. Två barn. Ett bibliotek. Två bibliotek. Ett bord. Två bord. Ett berg. Två berg. Ett brev. Två brev. Ett bröd. Två bröd. Ett fönster. Två fönster. Ett glas. Två glas. Ett hus. Två hus. Ett jobb. Två jobb. Ett kök. Två kök. Ett pass. Två pass. Ett skåp. Två skåp. Ett spel. Två spel. Ett papper. Två papper. Ett substantiv. Två substantiv. Ett barn. Två barn. Ett träd. Två träd. Ett ägg. Två ägg. I bestämd form singular lägger man till ändelsen et. Ett barn, barnet. I bestämd form plural lägger man till ändelsen en. Två barn, barnen. En ord som slutar på are har ingen plural ändelse heller. En lärare, två lärare. En bagare, två bagare. En fotbollsspelare, två fotbollsspelare. En italienare, två italienare. En källare, två källare. En läkare, två läkare. En skomakare, två skomakare. En barberare, två barberare. I bestämd form singular lägger man till ändelsen en. En läkare, läkaren. I bestämd form plural tar man bort e och lägger till ändelsen na. Två läkare, läkarna. En ord som slutar på er, r, har inte heller någon pluraländelse. En mekaniker, två mekaniker. En musiker, två musiker. En somalier, två somalier. En iranier, två iranier. I bestämd form singular lägger man till ändelsen en. En musiker, musiken. I bestämd form plural lägger man till ändelsen na. Två musiker, musikerna. Prenumerera på den här kanalen så vet du när nästa film kommer.